vad med grejer vi har i de här påsarna. Tommy kom hem igår kväll och idag så tänkte jag att jag skulle visa er, eller spela in den här haulen. Åh, det är så tungt, jag måste låta den stå på golvet. Ni har ju fått sett en hel del, och ni har inte fått sett allting däremot. Men, och sen så är det vissa saker tycker jag typ var onödiga att ta med, till exempel vi köpte lite grillkål och sånt. Hur kul att göra en haul på det. Vilket fall, vi börjar. Jag tänkte jag börja med det som ligger här bara löst. Vi köpte ett sånt här grillnät. Alltså, superintressant. Men det här grillnätet är, verkar vara så smidigt. Det passar perfekt på den size på grillen. Och så. Ja, vad ska man mer säga? Det verkar nice helt enkelt. Ska jag gå igenom också kanske vad det kostar det? Jag kan göra det, ja. Kvitto, kvitto, kvitto. Vad är kvitto? Där har vi kvittot. Ja, jag vart ju gladligen förvånad över hur billigt jag handlade för. Och nu ska vi se vad vi har den här grillkåls... Nej, det är grillkål har vi inte. Den här kanske Tom köpte, jag vet faktiskt inte. Jag är osäker. I alla fall, den här har jag ingen riktigt pris på. Säg att den kanske kostar 50 spänn. Ja, i vilket fall, en bra inköp helt enkelt. Ja, jag tar den här fina resväskan som ni redan sett. Den köpte jag ju, och alltså, jag är så nöjd med den. Och i sommar när jag och Tommy ska ut och resa så kommer jag absolut använda den här. Den här är ju bara den dyraste på själva hela köpet då. Och den kostar 379 kronor, kostar den här. Åh, åh, jättefin verkligen. Jag är så nöjd, jag ska ha den framme ett tag. Bara för jag känner så här. Nej, jag måste ha den framme så jag måste se hur den ser ut. Åh. Den får stå här så jag får titta lite på den liksom när jag under tiden jag spelar in. Perfekt. Ja, vi börjar med första påsen. Och vi kan börja med det här. Oh. Jag köpte de här högtalarna. Och det är på högtalare som är från Trust. Och det här ska jag ha i mitt gamingrum. Tom har köpt ett par likadana. Och de här högtalarna kostar 249. Och jag har högtalaren nere just nu i mitt gamingrum. Men de här är liksom så här mycket smidigare. Det är lite mindre variant på högtalare. Du behöver inte ha den här stora klumpen med liksom... Och massa sladdar och sånt, utan det är liksom bara en högtalare, that's it. Och så kopplar man in hörlurar i här och sånt där, så att skitsmart. Så att den är supernöjd med. Jag ska faktiskt koppla in den idag, tänkte jag. Nu när vi ändå gjort haulen. Nästa grej, det var den här tavlan. Jag tyckte den var så fin, jag älskar kaktusar. Och så tyckte jag det var nice att det står just love med guldtext. Den här kommer jag faktiskt ihåg vad den kostar. Den kostar 39 kronor. Superbilligt. Jag tänkte nog att jag skulle ha ner den här i vårt tvättstuga. För att det behövs lite tavlor där. Det ska se lite roligt ut i tvättstugan också. Och varför inte fixa en sån här snygg tavla till det. Skitsnygg! Ja, I love it. Just love, så att säga. Vi tar nästa grej. Det här är väl typ så här Ullareds grej. Vi köpte tandkräm. Vi ska se vad tandkrämen kostade. Nu ska vi se. Tandkräm. Ja, där! Det kostar 10 kronor styck. Så att, det var ju superbra pris. Tandkräm behöver man alltid. Så de ställer vi där. Nästa grej vi köpade på Ullared, eller jag shoppar. Det var den här. Jag tänkte att jag skulle använda det här i sommar och så. Fina servetter. Och servetterna, vad kostade de? Jag tror de kostade servetter. 10 spänn kostade de här. Men jag tyckte de var så söta. Man måste alltid ha så här. Jag köper servetter typ 4 gånger om året ungefär. Det är julservetter, jag köper höstservetter, vårservetter och sommarservetter. Så att
Det är inte så ofta jag köper det, men den här kommer hålla i sommar och räcka till det också, tror jag. Jag var tvungen, vi hade tog en sån här Ulladelskarta. Och jag känner att jag var tvungen att bara ta med mig den hem. Eftersom att jag är sånt Ullaredspärn. Jag köpte även en deo. Den här kommer jag ihåg. Den kostade 13 spänn. Jag tyckte det var billigt för en deo. Jag brukar köpa det där märket. På just deos i alla fall. De här har varit så himla glad över att de fanns på Ullared. Det är 3 tofsar med den här snurrgrejsvarianten. Det är just det här märket vill jag ha också. Tofsar ifrån. Och vi ska se vad de kostar. De var lite dyrare, typ 24 spänn tror jag de kostade. Yes, 24 kronor kostade de här Invisible Horse-snod. Eller 25 då. Supernöjd med de här. Och de ska ju vara snälla för håret också. Och sen så är de lite snygga att ha som armband med, tänkte jag. Så det blir perfekt i sommar att ha sånt där. Sista grejen i den här påsen, det är da-da-da, de här typ tränings- eller typ yoga-byxorna, de hette OTP, är det står, yoga i alla fall. Men jag tyckte det var så snyggt, det var att det fanns, det var det här i längst ner. Jag köpte faktiskt ett par till morsan också. Men hon har redan fått sina, så att jag kan inte visa er dem. De var lila i alla fall. Och de kostade 99 spänn de här. Det var jättebra pris. Och det var perfekt i så här kvaliteten allting. Lite så här silky kvalitet. Jag gillar det i alla fall. Vi tar nästa påse. Och då ska vi se. Självklart var vi tvungna att köpa Morgan chips. Och det är saltat Morgan chips, så nice. Ja, kommer vi bjuda på de här i helgen tror jag nu. När jag ändå ska ha besök. Jag är ingen så här riktig chipsälskare, men salta funkar om man äter lite liksom bara. Vi tar väl en till grej. Vi köpte även en matbröd. 2 stycken limper. Den ena har 2 mät upp. Det här snodde jag faktiskt. Eftersom att jag ville ha den intakt. Helt orörd. Så att den köpte vi också. En Ola Conny limpa. Också en sån här gott bröd. Vad har vi mer? De här är så fina. Just det, jag ska säga vad de kostar. Jag tror brödet kostar 13,50. Typisch. Och det här kostade, chipsen kostar nog likadant. Så. Ja, någonting sånt. De här köpte jag också. Det är typ bara perfekta behållare att göra smoothies i. Med lite sugrör och gott. Det var fint. De här kostade 10 kronor styck, så jag tyckte inte det var så dyrt. Det är plast också. Så att jag tyckte de var jättefint. Det står ju så här: hello summer och slice. Vad står det? Slice of summer. Jag gillar såna här somriga saker. Ja, jag ska nog faktiskt göra någon typ av smoothie de här senare idag. Det är så fint väder ute. Vi har även den här. Oh, jag tappade kvittot. Vi ska se. Den här köpte jag också. Oh, det är ju så här skön skrubb. Man kan bara skrubba sig med här i duschen. Vi ska se. Den här var billig, vet jag. Kan den kosta för typ 5 spänn? Ja, där har vi den. Okej, den kostar 15 spänn. Ja, jag tyckte det var värt i alla fall att köpa en sån här. De är sköna att bara skrubbas med och sånt. En annan grej som man måste köpa när man åker till Ullared, det är väl de här fryspåsarna. Jag har inte testat dem tidigare. Jag köpte 3 liter och 2 liter. Jättekul, eller hur? Men jag känner så här, det är roligt att köpa sån här typisk Ullareds grej. För vi ville verkligen göra så här en typisk Ullareds haul och inhandling på Ullared.
Och de här fryspåsarna var svinbilliga. De däremot kostade 6 kronor styck, så att det var 12 för de där två. Köpte också en sån här skitbra sminkrengöringsborste. Jag köpte en blå. Den kostade 13 kronor. Kostade den här. Och det är alltid bra att kunna ha en sån här som jag kan skrubba med sina sminkborstar. Tyckte det var bra. Jättebra. Jag har faktiskt letat efter en sån där, men jag inte hittat någon bra. Men den där tyckte jag var superbra. Jag köpte även fotopapper. 100 stycken fotopapper som jag kan skriva ut på. Jag tänkte att jag skulle skriva ut typ så här en bild på mig. Och sen så signerar jag liksom de här typ fotopapperna. Eller vad, ja, de här bilderna. Och så lägger jag upp det på stayping.se för 0 kronor liksom. För de som vill ha, tänker jag, liksom, många frågar efter typ så här autografbilder med signering på. Och då tänker jag, perfekt, 100 stycken kan vi börja med i alla fall. Jag ska bara skriva ut på de här 100 bilder på mig själv. Lite så här självgod, eller vadå? Ja, jag ska försöka få det här gjort rätt så snart i alla fall. De här papperna var billiga, så det kostade 40 kronor. Så man får väldigt, det var väldigt billigt tyckte jag i alla fall. Så den lägger vi här också. Och den här är verkligen längtad. Jag har verkligen velat ha satt på den här på mitt skal. Jag köpte den här skalet från Ulla Rave också. Och det här skalet är 129 tror jag den kostade. Ja, 129, det stämmer. Och den här kommer jag sätta på nu på en gång när jag har stängt av i den här videon. Åh, jag har längtat så mycket att få ett lite cleanare skal. Med en av marmor. Viktigt, viktigt. Den här också köpte jag. Jag har länge letat efter en träningströja. Men jag är inte riktigt varit nöjd med de som jag hittat. Men den här tyckte jag var fin. Den var prisvärd också. Och den var snygg bara. Den här där köpte jag. Det är 149 kostar den här. Så det var jättebra pris. Och sen så hade den lite reflexer i bak i ryggen och så. Så perfekt. Kommer matcha med de här träningsyoga grejerna. Sista grejen. Nej, det är det inte. Jag tar den här första. Jag tror jag köpte en ny beauty blender. Gjorde jag för att jag tänkte att jag behöver byta ut min. För att de blir lite så äckliga tycker jag med tiden. Och den här beauty blendern kostade, vad var det, 14 spänn. Kan det ha varit så? Make-up svamp. Det kanske är det. 20 spänn hos den här. Och sist av allt i båsen. Allra sist. Så köpte jag den här oversized tröjan. Som jag tänkte att jag bara ska ha och typ chilla i. Det är typ någon sovtröja typ också. Men det står Hot Summer Nights. Och den var liksom fett Miami feeling på den här. Och jag tyckte det är skönt att ha en sån här chilltröja. Kostade 59 spänn. Superbra pris. Hörrni. Ja, nu ska jag bara typ så här städa upp här efter mig. Jag har verkligen bara haft ut allting överallt. Ni får ha det så himla bra. Har ni varit ullad någon gång eller så? Så kan ni väl kommentera det nere i kommentarsfältet. Så syns vi. Ha det bra och stay peace.